men det här är väl en cover. Hörrni, mina små griskvinna, då ska vi snacka igen. Igår kväll, klockan typ, ja jag vet inte, sent. Det var en gång en loser med en YouTube-kanal. Han klarar aldrig av att hålla trut. Det bästa som han visste var sin egen anal. Och vad den kunde mäkta trycka ut. Det var skitkorv, stekpannekorv. Skitkorv, stekpannekorv. Det andra CP:et ville bara ha en tjej. Då kom genast rask och la sig i. Men skitkorvar var aldrig riktigt Mickes grej. Trots baronens fina stomi. Det var skitkorv, stekpannekorv. Skitkorv, stekpannekorv. Bajsbaronen trädde fram och rask försvann. Hans längtan till succéden var så lång. Efter några dagar hela proppskåpet brann. Och nu är CP-cirkusen igång. Det är CP-krig, brak CP-krig. CP-krig, brak CP-krig. CP-krig, brak CP-krig. CP-krig, brak CP-krig. Jag är det största trollet av alla.